Rochelle jag talar om mot ett ställe gripen på vad han jag har tjockt i fällen framför sin hand tänker på det bandet skriver sig på vann liv och mina korrektal och mig och vad i dag och förstå vid skriver mot din hand som trejer den var kantor, kantor hej och i sig som har liv och mina korrektal och mig Thank you.